This is all wrong. I shouldn't be up here. I should be back in school, on the other side of the ocean. Yet, you all come to us young people for hope. How dare you? You have stolen my dreams and my childhood with your empty words, and yet I'm one of the lucky ones. People are suffering. People are dying. Entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction, and all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. How dare you? For more than 30 years, the science has been crystal clear. How dare you continue to look away and come here saying that you are doing enough when the politics and solutions needed are still nowhere in sight? Greta calls for global climate action. Like the Industrial Revolution in the 18th and 19th century, thousands upon thousands of initiatives are needed to address the climate change challenge on so many levels. So let's see what's out there. And I want to offer a definition for these purposes of resilience as the capacity of a system, an enterprise, or a person to maintain its core purpose and integrity in the face of dramatically changed circumstances. Resilient systems, contrary to what we might think of when we think of sustainability, are typically not stable. I've dedicated most of my life to work for a sustainable world. I built an NGO. I even started a political party. And when I built this political party, I spoke to a lot of people, a lot of experts on how we can create a sustainable world. And the answers I got surprised me a bit. So I asked them why. And their fear was that we are in a systemic collapse. All of this civilization that we're in will collapse. I refused the thought, but it stuck in the back of my head. So after a while I thought, okay, maybe it is, maybe it isn't. And I started reading up, and as I read up, more and more of my arguments fell apart. And at one point this summer, I was sitting on a rock, beautiful sunset, but inside I felt this heavy, heavy feeling. What if all the work that I've been doing in my career has been in the wrong direction? What if I have worked to preserve a society that is not possible to preserve? It was like a mourning process, like I had lost something very, very vital to me. And I was in that state for quite some time. But then the entrepreneur in me woke up again. And I said, okay, so if we are in a collapse, let's first investigate, can we stop it? Are we in it? What has been done historically? But maybe most importantly, if the collapse is coming, then what? What solutions can we have today that can make this rebuilding of the society quicker? And that's also why we're here today. We are in this forest where it's been growing, where it's been concentrating, just as our society has been concentrating. And then there was a fire here. And the whole forest burnt down. This was about 20 years ago. But what we see today is that nature is coming back. Nature is starting to reorganize itself and starting to grow again.
So this is what we want to explore. How can we possibly prevent the collapse? Or if it is inevitable, how can we, as quickly as possible, start to reorganizing and rebuild our society? How can we find resilient structures? A system that preserves its core purpose, even in dramatic change. So join us on this journey. At this point, the chance of reaching day zero is now very likely. We can no longer ask people to stop wasting water. We now have to force them. Dagdrömde om dem, så började de inträffa. Så att jag trodde på riktigt i kanske 2 år, mellan 10 och 12, att jag hade magiska krafter. Och att jag inte fick berätta om det här för någon, för då skulle de försvinna. Om vi verkligen så här, tror på någonting och fokuserar på det, och då går det att förändra. Det har jag fortfarande i mig. Och jag tror det här är en av 1500 städer som har, och det är helt smockfullt. Det är så fullt som man hör inte ens vad de säger på scenen. Det känns som man bara är så här, en del av någonting stort, man inte har någon aning om vad det tar vägen. Det känns helt fantastiskt, jag blir alldeles tårögd. Det är så stort. Men vad är det som gör att vi alla i det här rummet kan känna lust för det här? Eller att vi känner, ja men det här kan vi, det här är någonting vi skulle kunna driva tillsammans, och att försöka navigera i den kartan och sortera bort det som vi inte är överens om, och att vi då tillsammans kan enas om att nej, men det här är vi inte överens om, så att det lägger vi åt sidan. Men här har vi någonting vi kan jobba på tillsammans. Det lägger jag mycket energi på. Det är klart att på individnivå så kan du inte lösa klimatutmaningen, men ju fler också individer vi är som visar både politiskt att vi vill ha de här politiska besluten, desto viktigare är det. Vårt jobb är ju inte att ge upp, utan vårt jobb är att hitta lösningar. Så att därmed så fortsätter vi så länge så som vi behöver, för att tills vi kommer fram till en lösning. Mitt namn är Mattias Frumeri. Jag jobbar på Utrikesdepartementet med klimatfrågor, framförallt med det vi kallar klimatfinansiering och klimatdiplomati. Så hur stärker vi förutsättningar för ett globalt ambitiöst genomförande av Parisavtalet? Vi behöver göra det därför att vi har 10 år på oss att minska utsläppen. Så är vi här och sen är vi där och sen filmas vi och sen är det artiklar och sen är det journalister.
Och sen tar man fram en ny märkning och sen ska vi försöka förändra regelverken och sen är det projekt med utfodring av fiskar. Så att det är liksom en hel liksom uppsjö av olika saker. Och eftersom vi är lite så, kanske lite oroliga själar när det gäller mycket liksom att vi tycker om när det är action överallt, så tror jag det passar oss ganska bra. Det är som, vi blir som fisken i vattnet där. Det som gör att man går upp varje morgon klockan 5, det är ju för att man verkligen vill se den här förändringen och se att den sker snabbt. Vi har kanske en 10-15 år på oss att verkligen förändra riktigt hur allt från livsmedelsproduktion till energiförsörjning sker. Och vi ser att vi måste verkligen göra det vi kan för att påverka. Och det vi gör bäst, det får vi göra helt enkelt, och det är just nu att förändra vattenbruket. Vi har ju bara precis börjat, känns det som. Och det är det som är roligast, det är ju allt man får uppleva. Sånt som man kanske inte hade kunnat tänka sig innan. Att, ja, men som bara sitta här och bli filmad, det är ju en sån sjuk grej som man aldrig kunnat tänka. Eller att sitta här på Fotografiska och få sin fisk serverad. Det är ju en sån här riktig härlig känsla att veta att den här fisken kommer från oss. Hemma hos mig, det liksom passerar nu både 70 och 75 grader. Ja, jag tror det här är 55 grader ska jag gissa att det är. Det där man siktar på att den ska vara liksom så precis så den faller, ja, i sönder. Den här rosa skimrade tonen i vätskan liksom. Det påminner oerhört mycket om havsabborren. Alltså den är väldigt, väldigt lik havsabborren. Skulle vi bara göra en hållbar restaurang och inte vara speciellt bra på det, ja men då får vi ju inga gäster. Det spelar ju ingen roll hållbar, vi får inte ut budskapet ändå. Den här restaurangen är ju i huvudsak växtbaserad och cirkulär, och det där gårdsfisk liksom tilltalar oss ännu mer. Den känns väldigt homogen och bra nu. En Wallenberger, har man misslyckats så brukar liksom börja spruta vätska. Mat som kommer till det här huset ska inte lämna på ett eller annat sätt än via magen. Är ni nöjda så är jag garanterat jag nöjd. Den ser ju väldigt bra ut. Jag har alltid dubbla poäng på smak, men här ser man i alla fall att den är helt bunden. Och samma sak handlar det om i deras led. Att en fisk har en produktionskedja av att liksom den lämnar ju restmaterial bakom sig som i sin tur kan bli gödning, som i sin tur kan bli grönsaker, som i sin tur kan bli föda till fisken. Samma sak tänker ju vi med vad som helst här inne, men vi har ju vårt matsvinn eventuellt och går ju i en kompost. Alltså de grödor som inte går att äta, delar av grödor som inte går att äta komposterar vi, och sen använder vi det som gödning till vårt odlingssystem i källaren där vi odlar sallad och örter. Och det blir nya grödor som kommer tillbaks hit igen. Jag kan inte säga om det är kalv eller... Men den har ju en helt annan textur på köttet liksom. Vi måste minska hur många kilo foder går till fisken. Eller hur många foder det går till att producera protein. Liksom. Minska allt det så att vi har ett bättre resursutnyttjande. Att restflödena tas om hand, att det bidrar till ännu mer mat. För vi har ju en växande population och vi har ett tiotals år på oss att verkligen se till att vi har en lösning. Smakar det inte godare, då är steget stort. Men smakar det godare, då är det inte ens ett steg. Då är det bara en mindset-förflyttning. Jag har Houdini från topp till tå faktiskt. Det brukar inte vara så. Jag brukar försöka blanda. Då kan jag se hyfsat prydlig ut på jobbet. Men de här byxorna skulle jag absolut ha på mig om jag skulle dra ut och segla. Eller paddla kajak eller klättra. Ibland så har jag haft dem som underställ under skalbrallor på vintern.
konsumtion generellt, slit och släng, som vi har hållit på med nu, inte så himla många år egentligen. Men det har ju haft sån stor negativ påverkan. Och om man då kan skifta det, vilket jag tänker, det kan nog ske lika fort som vi skiftar åt det här hållet. Vet du vad genomsnittet är att man använder ett plagg idag innan man slänger det? 7 gånger innan det liksom hamnar längst bak i garderoben och aldrig mer används. Eller hamnar på myrorna eller slängs. Och det har bara gått på, låt säga, 20-30 år. Innan dess så var man, som vi önskar att man skulle vara igen, att man väljer nogsamt. Och väljer för att man blir förälskad i en produkt och sen har man den länge och man kanske reparerar och man kanske lånar ut eller man säljer second hand och köper något annat second hand. Det finns ju enormt många sätt att fortfarande ha en modern livsstil och variera sig och byta färger och sådär. Vi kan bara göra det på nya sätt. Men att spruta ur sig nya produkter som företag hela tiden för att alla ska kunna köpa så många plagg och slänga dem så fort. Det är inte värt det för någon. Och det är så otroligt osmart. Så återigen, hur har vi hamnat här? Cirkularitet är ju så som naturen fungerar. Där ingenting blir avfall någonsin. Utan allting blir en resurs för någonting nytt. Bara om 2-3 år så är alla våra produkter cirkulära. Så att fibern som används kan antingen snurra ett system och bli till nya plagg. Eller till nya produkter med samma höga kvalitetsnivå. Eller produkter som är så rena och gjorda av naturmaterial, vidareutvecklade och förädlade på ett så rent sätt så att när de väl är utslitna en vacker dag så kan de gå tillbaka till naturen, komposteras och bli till näring i jorden istället för att då kontaminera jorden. Det går, all den tekniken finns. Den har varit dyrare. Den kräver engagemang, den kräver kunskap. Men det är ju ytterst få som jobbar med. Den moderna människan har kanske tappat kopplingen till naturen. Och att det kanske är en del av vår roll att spela. Att se till att vi återkopplar, får en emotionell men också en rationell koppling till att vi är en del av naturen. Och då kanske ett ägande blir att man istället ta vara på en resurs, använder den, men ser till att den finns kvar sen och kan användas av oss som ett företag gång på gång på gång, vilket är smart affärsmässigt, men också att det finns kvar i ekosystemen där ute. Resurser måste finnas kvar till nästa generation och hela det systemet och perspektivet är fullkomligt glasklart för mig och för oss här på Houdini. Definitivt skifta perspektivet som har varit så himla tydligt så länge. Att man klarar sig själv. En individ klarar sig själv. Ett företag klarar sig själv. Medan det är tvärtom. Vi är del av ett system. Samverkan mellan företag gör ju att man kan lära sig mycket mer och komma mycket längre. 2 personer som är olika varandra kan få utbyte av varandra och komma mycket längre tillsammans. Allt det där, på alla nivåer. We have just seen that the climate challenge calls for international policy making, renewable energy systems, sustainable food and clothing, to mention a few areas. But what about the feeling of being disconnected from nature, society, each other? How can we further strengthen the human connection to better cope with drastic change? We now have to relearn that human connection is what we're here for. We've had a story about what it means to be human, and like the Enlightenment story has been that we are rational beings and we left religion behind, but what we also did was we threw out the kind of baby with the bathwater and said that everything that is emotional or existential, maybe even spiritual, that's just humbug. And like, I am this rational, information driven, fully transparent individual.
we are actually more open systems. We're seeing that technology has been hacking people the last kind of 50, 60 years. It started with PR that was invented, you know, in the like late 40s. Then you started seeing that you can actually externally manipulate people's behavior and create values in them and needs in them that wasn't there prior to them. And they did not choose to have these. And this is a fundamentally undemocratic idea. But since we believe that we're rational, nobody thinks that advertisement works on them, because it's a subliminal association that you're doing to these brands, and you're learning stuff, like your limbic brain is learning and habituating to, like, Coca-Cola is a good thing. Like, if you show a brand 3 or 4 times, people start liking it because, like, your brain puts it into this predictable box. The last 20 years has shown that we are not rational, and we are super easy to prime and to affect. And I do think that we're all addicted. Me as well, like, I'm not outside of this system, I'm completely embedded in it. The definition, as I understand it, of addiction is the fixation on something that won't solve my problem. It is also what is a good customer. So there's like this massive incentive to drive us to become addicted to stuff that we don't need, and it's not going to solve our problems, because it won't connect us to people we love. The opposite will probably happen. We see when somebody is being very real. We see when somebody is like at the leading edge of their emotional experience of what they're in. And we always recognize it, because the entire room or the feeling just like sets, right? And time kind of slows down and you're like, wow, something is really happening here. And I can see it, like a profound space is created within you or within me. And it's one of the most beautiful experiences you can have. So if you want to go deep, if you want to facilitate a real change in people's lives, the key is human connection. So just having a relationship where you can feel seen and heard seems to be a crucial component for us to take this messy inner world, put words on it without being afraid of being judged, and then make sense of that. And that kind of progresses our maturity over time, our ability to grow. Det är essensen av ensemblesång, att känna att man är ihopkopplad. Framförallt vad man gör mellan sina toner och hur en kontakt är på scenen mellan sin medsångare. I det här fallet kommer vi inte så nära publiken, men hade vi gjort det så hade det också spelat roll. Jag höll på att säga nakenhet i själva sättet att ta kontakt. Det är inte så här... nu sjunger jag en sång, är du med mig på den här tonen, utan det är liksom fritt från maner och gester. Och litar till att, nu är vi här. Liksom. Det räcker? Ja, det räcker. Att inte göra så mycket. Utan med vara då? Utan med vara, mm.